Men gud vad fin den blev. Jag har alltid drömt om att bli fotograf. Ja. Folk gifter sig hela tiden. Tänkte man kunde ta hand om hela konceptet. Fasta lyft upp. Vart ska du? Upp och göra ett fotojobb bara. Stockholm. Stockholm? Tja, vet du vart man kan göra en lägenhet någonstans? 5 000 i månaden och då är jag busse för då ligger jag lågt. Det, under det kan inte gå. Eller 3 000. Dagens första hycklare. Förlåt mig, talare. Vem är du? Bröllopsfotograf. Jag ska ta lite sköna bilder på bröllopet. Vi har flack här. Jag ser väl. Astrid. Tobin. Hur rik är han, farsan? Men han skulle kunna finansiera oss. Om du vill dejta min pappa så kan du ringa honom, okej? Okay? Bonde? Jag är fotograf. Med den dialekten så är du bonde, hur än du vänder på det. Läs den här. Vett och etikett. Hej. Du kanske inte känner igen mig. Ja, du har klippt det, va? Ja. Du har bjudit in dig själv, eller hur? För att träffa pappa. Nej. Du är som en jävla kackelacka. Du, jag drömde i Värmland imorgon. Ja. Välkommen, Astrid. Nu är du allt bra och stolt, va? Men du får komma hit och visa upp nå. Rik och fis förnäm. Det där är din familj ju! Du kan inte göra det av med din uppväxt! Det kommer att bli magiskt.